Du lyssnar på ett rykande färskt avsnitt av Strukturpodden Klart. Det är jag som är David Stjernholm och idag handlar det om hur du kan få nytta av smarta mejl och chattvanor direkt, oavsett om kollegorna är med på det eller ej. Men först, en dag skrev Loungepoddens Timas Gaffari. “Du David, ska vi inte göra ett avsnitt med 23 strukturtips för 2023?” “Jo, såklart!”, ropar jag. “För det är ju en toppen idé. Så vi gjorde det och nu är avsnittet av Loungepodden ute. Du hittar det där poddar finns och via länken i avsnittsbeskrivningen till det här avsnittet. Det team som kommer överens om hur de ska kommunicera i mejl, chatt och alla andra kommentarsfunktioner får det lättare. De mejlar om rätt sak, de använder chatten på ett sätt som underlättar och de håller isär de olika kanalerna så att kommunicerandet inte blir rörigt. En sak man kan komma överens om är till exempel hur man ska använda ärenderaden i mejlen. Ju tydligare den är, desto lättare blir det för mottagaren att tolka vad mejlet innebär, redan innan den har läst det. Med rätt märkning kan man snabbt förstå hur lång tid mejlet kommer att ta att hantera, om man förväntas göra något eller hur fort avsändaren behöver ha svar. Då är det lätt att välja rätt mejl i rätt ordning. Men, är inte en förutsättning för det att vi kommit överens om reglerna och att alla följer dem? Jag tycker om att få mejl av min kund Björn Sandberg i Uppsala. Vi jobbar inte ihop och har inte bestämt hur vi ska mejla varandra. Ändå inleder Björn ärenderaden med till exempel “ej akut” följt av hans egentliga ärende. Och det hjälper mig. Har jag ont om tid när jag får det tar jag ett annat mejl istället, som faktiskt är akut, utan att jag behöver fundera och utan att Björns mejl stressar mig. Och vet du vad? När jag skriver tillbaka till Björn så lägger jag manken till för att formulera mig lika tydligt och underlättande tillbaka. Jag menar, han var ju schysst mot mig och det vill jag återgälda.” Genom att agera i enlighet med vad vi skulle kunnat komma överens om så blir konversationen mer så, utan att vi uttalat komma överens om det. Skulle du och dina kollegor inte ha kommit överens om hur ni ska mejla eller chatta eller kommentera i något samarbetsverktyg och det aldrig tycks liksom bli tid att diskutera det, för det är så mycket hela tiden. Gör som du önskar att ni gör ändå. Några kollegor kommer att ta efter dig, om möjligen i alla. Gör så här. Fundera på vad för mejl, chatt eller kommenterande-vana som du tycker skulle underlätta för er alla kollegor i ert arbete tillsammans. Börja göra så. Om din hypotes håller och din idé faktiskt förenklar så kan kollegor och andra spontant ta efter dig. Och skulle det visa sig att ditt sätt försvårar istället för förenklar, då lär du få höra det och du är en erfarenhet rikare. För om du kommunicerar så som du tycker att det vore bra att också andra gjorde så kan du få den effekt du vill utan att ni fattar ett gemensamt beslut som alla måste vara med på. Ditt goda exempel sprider sig av sig självt och tillvaron blir lite enklare, inte bara för dig utan för alla som har förmånen att känna dig. Du har gjort en välgärning. Vad för kommunikationsvana önskar du att fler följde? Berätta för mig, för jag är nyfiken. Du når mig som vanligt på david.stiernholm.com. Tack för idag och på återhörande nästa